Mina damer och herrar, det är dags för ännu en. Det är dags för ännu en gästartist. Är ni redo för att fälla upp kragarna lite? Kan inte jag göra det? Det är typiskt. Nu kan inte jag göra det. Men är det någon annan som kan fälla upp kragen lite sådär? Vi ska åka till Memphis, Tennessee. Men egentligen, ni tänker i Memphis, Tennessee, tänk i Graceland, tänk i Sun Records, tänk i Heartbreak Hotel. Fast vi är här, Borgholm, Öland. Mina damer och herrar, det är dags för östkustens Elvis Presley. Ge dem en stor applåd, Biggan! Playtones, vilket svänggäng. Helt underbart. Helt underbart. Det bästa hittills. Denna sommaren. Sen 64 eller? Jajamän, 64. Ja, när du drog igång. Är vi bäst hittills sen 64? Ja, det kan man säga. Ja, det är värt en applåd. Tack, Biggan.